Är den på? Ja, det verkar ju som att vi har fått en liten leksak med i vårt Rice Krispies-paket här som ni ser. Jag ska se här, för vi vet inte riktigt vad det är för någonting. Det är någonting konstigt, ja va? Som ni ser så rör sig paketet. Och det gör väldigt mycket konstiga ljud. Nu verkar det gräva. Det är bra konstigt det här. Vänd på paketet så får vi se vad det är för någonting. För det är där vi har den öppna sidan. Vad kan det här vara? Nej men! En iller! Tack Kellogg's! You're so nice giving it a fairy. Så, ja då har vi en iller då. Pastej. Nej men du. Titta vad vi fick. Titta vilken fining. Den ska vi döpa till Lillit. Vi ska ha hand om den och vi ska älska den och pussa den och ge den Rice Krispies var ikväll. Det är så roligt Lillit. Jo. Jag tror vår iller är på busmör. Come on then. Så hunden som ska vara med. Det försvann hon under soffan. Ja, vad tycker ni om vår nya iller? Jävligt billig för att komma härifrån. Ja, jävligt billig igen. Vad är det, 20 spänn? Det är ju ingenting. Bam! Ful hund. Nej, kippen. Han ska vara med överallt då. Skipp. Nej! Va? Han trodde inte. Hej då, skippen! Hej då.